Was wollt ihr glauben? Der war vor wie samtliga där bakom. Då är det våra sovsten som inte har tagit alternativet. Han ligger där fram i ledningen. Någon andra, ja, han har fått kontakt med sovsten framme. Ligger ju verkligen i vinnarposition här. Stavsten måste ju bygga upp en liten lucka om han ska in på alternativet så småningom. Kommer troligtvis stå det på sista varvet. Sen har vi Anders Larsson på en tredje plats.